Sätt dig eller lägg dig bekvämt till rätta och slut ögonen. Knyt vänsterhanden hårt och ta ett djupt andetag. Andas in djupt och håll andan. Håll andan och känn spänningen i handen och i bröstkorgen. Känn spänningen och andas ut och slappna av fullständigt i vänsterhanden och i hela kroppen. Känn den behagliga kontrasten när kroppen slappnar av och blir behagligt tung. Låt nu avslappningen sprida sig ut i hela kroppen i sin egen takt. Känn hur avslappningen kommer varje gång du andas ut. Ansträng dig inte utan bara ta emot den avslappning som kommer varje gång du andas ut. Låt den sprida sig ner genom hela kroppen. Och lägg märke till hur avslappning går ut till varje del av hela kroppen. Måla upp en bild för din inre syn. En bild av dig själv där du ligger eller sitter fullständigt avslappnad. Låt den bilden fördjupa avslappningen. Andas långsamt och lugnt. Långsamt och lugnt. Lägg märke till att känslan av avslappning och avkoppling ökar för varje gång som du andas ut. Medan du fortsätter att slappna av och koppla av så kan du uppleva hur gränserna börjar suddas ut mellan din kropp och omgivningen. Du kan uppleva det som en känsla av lätthet, en känsla av frihet. Ingenting kan binda, att ingenting kan oroa. Du kan uppleva det som en känsla av frigörelse när gränserna suddas ut mellan din kropp och omgivningen. Lägg märke till känslan av att glida iväg längre och längre bort. En känsla av att flyta iväg, att sväva iväg längre och längre bort. Bort från rummet och bort från tiden. In i ett skönt och behagligt tillstånd av fullständig vila och avkoppling. Medan du fortsätter att koppla av mer och mer och glida längre och längre bort, kan du uppleva
att du så småningom når fram till en speciell plats som ser mycket inbjudande ut. Det kan till exempel vara ett rum, men du kan också välja någonting annat. Vad du än väljer, så kommer jag i fortsättningen att kalla det för din egen mentala plats. Den här platsen är alltså ett speciellt kryp in i ditt inre, där du kan trivas. Ett ställe där du kan vila effektivt. En vrå djupt inne i dig själv, där du kan arbeta med dig själv i lugn och ro. Medan du kopplar av i ditt mentala rum eller på din mentala plats, så vill jag att du för din inre syn ska se 4 bokstäver skrivas, nämligen L, U, G, N. Uttala tyst för dig själv ordet lugn och låt det ljuda inom dig. Låt det fylla dig med sin klang och sitt innehåll. Låt ordet lugn ljuda inom dig. Speciellt varje gång som du andas ut. För varje gång som du andas in, så kan du hämta mer av ljudet och känslan. Och för varje gång du andas ut, så kan du föra ner ljudet och känslan djupt i ditt inre. Varje gång du andas in, så går du upp och hämtar mer av lugnet. Och för varje gång du andas ut, så för du ner ljudet och känslan ner i magen, djupt i ditt inre. Fortsätt så att koppla av själv i ditt mentala rum eller på din mentala plats under någon minut, medan du fortsätter att fylla dig själv med ljudet och känslan lugn. För varje gång som du tränar på det här sättet, så ökar din förmåga att slappna av och koppla av. Du kommer också ha allt lättare för att slappna av i vardagslivet. Du kan göra det genom att bara ta några djupa andetag och låta avslappningen komma.
Du kommer också att få lära dig mera om hur du kan använda ditt mentala rum och din mentala plats för att vila, koppla av effektivt och få nya krafter. Du kommer också få lära dig att påverka dig själv genom bilder och genom positiva nyckelord. Du kan pröva det nu genom att först bestämma hur du vill känna dig när du har vaknat upp. Och när du har bestämt hur du vill känna dig efteråt, så kan du se de orden skrivas framför dig som uttrycker hur du vill känna dig. Det kan vara ord som lugn, glad, pigg, harmonisk och så vidare. Bestäm nu hur du vill känna dig och se de orden skrivas framför dig. När du strax har vaknat upp så kommer du känna dig precis så som du själv har bestämt. Då kan du ta några djupa andetag och vakna upp i din egen takt. Och när du strax slår upp ögonen och sträcker på kroppen så kommer du känna dig helt vaken och känna dig precis så som du själv har bestämt.